Vi ska skaffa som spons. De håller på att göra kära. Jag tänkte bara kolla vem vi kunde få hjälp om nu, du vet, om du har, för vi har inte gjort så mycket nu. Vi ska möta med dem vi har jättemånga här mycket, för du vet själv hur vi kan bli med att hitta på. Jag menar, använda USA. Ja, för jag bara säger det till dig också. Alltså, vi är helt igång. Alltså, vi är... Jag ska kolla min logg igen och... De skickade över lite. Ta jag med. Jag borde limma den här jäveln. Jag borde limma den runt fucking huvudet. Jag borde ha en där också och en i kuken. Och bara gå omkring så här. Ja, nej, ja. Välkommen till en behind the scenes med Mange Makers. Idag står vi på ett tak. Peter pratar med rysk maffia. Max har blivit längre än vanligt. Ja. Jag har ont i själen. Ja, det du ringer igen. Det är typ det. Tjena mannen. Jag ska lära mig att spela fotboll. Jag ska gå in och äga hela stället. Jag är lite sugen på att börja ett mål. Alltså. Det är lite bråkstopp. Ja. Grabbar, får jag vara med en gång bara? Åh! Vad gjorde du? Nej! Åh jävlar. Här har vi Didrikans naturliga animaliska habitat här. Didde mot Knorra Kidsen, som jag och Peter en gång var också. Exakt. Så det är hemmaplan för oss. Ja. Hur kändes det? Fantastisk insats måste vi säga. Känns bra. Det är bra att se killarna här. Håller på med idrott. Jag känner kondisen här. Kraftigt påverkad av tobak och alkohol. Vad handlar den här videon om? Vad handlar den här videon om? Ja, vi handlar om att connecta med yngre fans. Nej, vi ska göra en behind the scenes. Tjena, tjena! Hallå, hallå! Välkomna till Behind the Scenes för Balla Ur. Vi är sponsrade av ingen som vanligt. Nu kör vi! Vi är nu alltså hemma hos mig och ska inreda hela mitt hem till en partydjungel. För imorgon är det fest här. Försöker du pinpointa den rakt så här? Fattar. Den sitter fan bra alltså. Nu har vi fått upp de här grejerna lite. Här är lite så här glammigt. Grejen, det tar lite tid när man gör, för vi gör allting själva liksom. Vi har inga flashy Hollywood-snubbar bakom oss. Det är bara vi och ja, vi har gjort alla musikvideos själva alltså. Förutom en. Det folk inte vet är att det är skillnad från våra gamla videor. Den här gången hade vi en sån här plan när vi gjorde musikvideon, du vet. Ja. Vi skrev en liten story och vi gjorde typ en sån här testvideo. Vi gjorde typ hela musikvideon som ett test först. Och det är de klippen ni ser komma upp här på skärmen. Och det var inte förrän vi var nöjda med den och bara okej, nu vet vi att den här videon kommer bli rolig. Ja. Så nu går vi och filmar den här på riktigt. Bara in och bara beställa alla ballonger, alla prylar, allting. Ta med det hem till Max, inreda hans lägenhet, hänga upp ljus i slingor, du vet, få det att se lite part ut. Få det se ut som ett kalas, inte så att det ser ut som ett kalas hos Max annars liksom. Nej, men nu gör det. Gör det fortfarande? Ja, jag har kvar ledslingarna och ballongerna. Det är nice att komma hem, man blir glad, man blir feststämning. Hej! Hej! Hur känns det att vara här ikväll? Dåligt. Nu står jag här med vår kameraman, Peter Bakan. Vad känner du inför kvällen? Hur mår du och kameran? Den var bra. Killar, vill ni med på en intervju då? Ja, no. All right. Vad heter du? Lukas. Här har vi Lukas, hemlös, 14 bast, kraftiga problem med alkohol. Hur ska du göra för att komma ur det här missbruket? Nej, jag vet inte. Du vet inte? Nej, faktiskt inte. Behöver du hjälp? Ja. Vi kommer hjälpa Lukas i nästa vlogg. Ta det lugnt, jag kommer hjälpa dig, okej? Ja. Tack. Bra killar, ha det bra. Lärarna kommer så här, det är tre väldigt märkliga, går runt och frågar barn hur de mår. Ja. Ska vi fråga dem här? Jag tänker att vi tar och frågar dem här. Ja. Vad tycker ni om... Och fuck den lärare där, fort går. Okej, vi går. Jag står här med Adam, han har precis klarat mattetestet. Så vi jobbar. Ja, det känns stabilt. Det blir ett A, tror vi. Det blir ett A.
Men frågan är, vem är Mange? Frågan är, vem är Adam? Adam, Adam! Det är det vi gör en jävla behind the scenes. Tillbaka till behind the scenes. Tjena, hej! Välkommen tillbaka till en vlogg med Mange Makers. Vad gör du? Filma inte där. Det är hemligt. Riktigt, jag kollar man upp och dricker Fireball klockan 2 på en fredag. Det är säkert inte som Fireball. Nej, men idag ska vi köra lite ballar ur intro, outro. Vad är det för jävla handdukar? Exakt. Det där är det mest kvalitet jag någonsin har med om. Ja. Kolla hur tjockt papper det är. De är jättefina. Jag bara fortsätter torka händerna fast de är torra. Vad mer ska vi göra? Det är det vi ska göra. Och sen ska vi alla gemensamt suga av Max. Det jag ser mest fram emot. Alla går. Max, antingen de här. De får helst på bättre. Eller de här. Vilka passar rollen mest? Jag köper de röda. Ja. Vill du ha whiteboarden och dra något streck? Ja, det hade varit kul. Så vi drar in den då. Vi måste gå härifrån hit upp, fattar ni det? Ska det vara mindre chockat eller? Nej. Vad ska jag göra annorlunda? Ingenting. Alltså vi bara kör det flera gånger så det blir något. Då är vi alltså här på Vittra. Där var min och Max typ rivalskola när vi var små. Vi hade ganska många snöbollskrig med dem, va? Väldigt många. Och det var blodigt. Det var väldigt blodigt. Det var mycket våld alltså. Polisen och ambulansen och allting kom ju varje gång. Kom ihåg när vi var små, Max. Man vågade inte gå hit. Det var typ så här Mordor. Det här var dangerous så fall. Ja, det var som att röra sig i någon så här kattlas grotta eller någonting. Det längsta man vågade var här ner för backen när vi gick upp oss. Alltså. Det känns lite busigt att vara så länge här som vi egentligen är. Ja. Mia och Simon, det är jättebra. Tack så mycket. Tack så mycket, kul att höra. Ha det bra ni. Kul att ses. Ta hand om er. Tack så mycket. Ja. Fan, jag tror Vittra ändå är ganska coola alltså. Ja, nu. Vittra, vi älskar er. Tillbaka till vad fan vi nu ens håller på med för video. Hej, välkomna till Mange Makers. Det här är dag 3 av vår inspelning. Det ska bli kul. Hej, nu blir det åka av. Mange på golvet ger och tar. Hej, känner mig nu som bagera. Golvet är större och in kommer flera. Jag mötte hennes blick. Visar mitt bästa trick. Och mitt hjärta slog. Har ni skjutit upp? Ja, nej. Livet för Mange Makers. Det är kul. Ja, jag är glad. Det här ska bara glida din kropp så mycket du bara kan och vara. Du är lite mer störd i håret högre. Ja. Ja, jag filmar det. Ja, exakt. Det där var snyggt. Det är kul. Här gick jag på dagis. Men inget fler dagis i skolor, nu går vi iväg fan. Fortsätt gå bara. Det vi, vilka är det? De följde efter oss, what the fuck. Vi går dit och vi går efter dem. Nej, så jävla. Med den där rocken. De springer iväg. Jag ska försöka göra en normal video till er som kollar här. Så jag fortsätter bara babbla på här. Ballar ur, där var vi, just det. Vi kontaktade Surreal Entertainment. För vi tänkte, vi behöver någon del i musikvideon som typ visar vad random vätska är för någonting. Ja. Och då tänkte vi, vem kan göra det bättre än Surreal? Ingen. Vi har länge kollat på hans videor och tänkt, shit, det här är ju fan galet. Och vi blev chockerad av att veta det ni får veta nu. Tja, man.
Jag bara kör på, vi kör en liten intervju. Nej, men vi såg att du hade kommenterat på våra videor. Ja. Och vi var själva chockerade att du är liksom svensk. Ja, men jag visar inte jättetydligt i den här videon direkt. Så jag är bara en vanlig blyg svenne liksom. Jag är lika stel som alla andra. Respekt. Det är respekt. Ja, det är fan respekt alltså. Hur känns det att vara svensk då? Ja, det känns bra. Gratis sjukvård och allt sånt där. Ja, det är fett alltså. Vad vill du säga något till Sverige där ute? Många makers, de är helt perfekta alltså. Skitsnygga, skitbra. Jag har alltid sett dina videor överallt. Du är på 9gag och Reddit. Ja, så du har sett mina videor förut. Det har varit svårt att inte se dina videor. Ja, men trevligt. Kan du skicka då? Kan vi få kolla på det? Ja. Ja, vad tyckte ni då? Skitbra, vi är jättenöjda alltså. Ja, jag har varit med och skapat Mange Lore här, eller? Ja, Mange Universe. Ja. Det har varit en ära. Thank you, Surreal. Tack, Surreal. Checka in Surreals YouTube-kanal. Gör det, om ni vill få... Ja, han är grym alltså. Vi diggar en som fan. Det här jag och Max brukade ha typ så här skolavslutning och grejer här inne faktiskt. Det är även här både jag och Peter blev frälsta av Gud. Just det, du vet, när vi gjorde Ballarur. Vi är vana med att bara göra liksom musikvideor, vi har aldrig gjort sketcher eller någonting. Så när vi gjorde sketcherna, du vet det som är intro och outro till låten, då insåg vi att vi hade fuckat upp ljudet. Vi kunde inte åka tillbaka och spela in det igen för det hade kostat för mycket pengar. Mm. Så vi var tvungna att dubba över allt ljud. Det var jobbigt. Ja. Men jag tror inte folk har märkt att det är dubbat på vissa ställen. Vi får se, vi frågar dem. Ja. Mm. Lista ut vart vi har dubbat och vart vi inte har dubbat. Alla fakturan. Ja, den ska in alltså. Vi måste ha den för att leva. Jag körde grabbar. Men alltså, du trodde det är en relation med den. Jag vill inte se dem, tror jag. Du vet, du klickade allt för bra, men nej. Så. Okej, okay, så. Ja, jag vet. Jag fattar att hon är 9 bass, men... Vi måste ändå betala fakturan. Annars kommer det bli... Det blir helt... Ja, jag vet alltså. Jag trodde det är en relation med den här morsan, men nej, tydligen inte. Vad ska jag göra? Tycker du att det låter bra? Ja, men jag tycker att det låter bra. Ja. Jag tror viben är lite off, grabbar, men det är nära. Fan, det är så jävla svårt att tajma det rätt när det är en konversation. Och det är inte, du vet, det är BPM. Ja, vi måste göra såna här sista grejer som YouTubers gör, du vet. Prenumerera, likea. 80% av folk som kollar på oss subscriber inte. Det tycker jag är jävligt taskigt alltså. Det är nästan respektlöst. Ja, så snälla. Tack för att ni kollade. Tillbaka till studion. Alla remixers, DJs, producers, ni sitter säkert där hemma och tänker, fan, den här Peter Bacall, han gjorde ändå ett helt okej prodd, eller så suger, jag vet inte vad ni tycker. Men ni kanske tänker, jag hade kunnat göra det här bättre. Ballarur hade varit så mycket bättre om jag bara gjorde min egna touch på det. Då vill vi att ni ska få en chans att göra er egna touch på det. Därför kommer vi ha en remix-tävling och Max kommer berätta mer om reglerna. Yes, så en remix-tävling. Vi kommer välja ut 4 vinnare. Och de 4 som vinner kommer hamna på en EP på vår Spotify. Så det är jävligt nice, det är kul liksom. Och reglerna står nere i beskrivningen samt mejlen ni ska skicka låten till. Ni har 3 veckor på er. 3 veckor. Klicka. Sen dör en kanin för varje dag som ni inte lämnar in en remix. Yeah. Ja, 3 veckor.